Hej och hallå och välkommen till skogen. Idag ska ni få vara med om en installation av en ny braskamin. När man väl har bestämt sig för att man vill köpa en braskamin så är det inte bara att sticka iväg och köpa den, komma hem, installera och börja elda. Utan det är två viktiga steg som man måste ha klart innan man får börja elda. Det första steget det måste man ha klart innan man får börja installationen av braskaminen. Och steg nummer 2 det måste man ha klart innan man får börja elda i sin braskamin. Steg nummer 1 kommer till alldeles strax. Steg nummer 2 kommer lite längre in i filmen. Vi har bestämt oss för att köpa en modern braskamin, en tärgstenskamin. Den är på 8,5 kW. Den kommer täcka vårt uppvärmningsbehov som vi har på den här ytan. Vi har ju en stuga som är på 58 kvadrat. Med en ganska öppen planlösning. Det enda stängda rummet egentligen det är sovrummet. Och där vill man ju ha lite svalt så det kan ju vara bra att ha det stängt. Men annars har vi ganska öppet här mellan kök och hall och det som är vardagsrum. Våran skorsten har 4 kanaler. Det är 2 rökkanaler och 2 inkanaler. Den ena rökkanalen den går till våran vedspis. Den andra rökkanalen den sitter här och den är oanvänd. Viktigt att tänka på där när man installerar en modern braskamin till en gammal skorsten. Det är att man har fått rökkanalen provtryckt och godkänd utav sotningsväsendet. Så ungefär för ett år sedan så var sotan hit och vi fick godkänt att börja elda i våran vedspis. Och han provtryckte även den andra rökkanalen så den är godkänd för att få installera en modern braskamin i. Men innan vi kan påbörja installationen så är det ett viktigt steg som man måste ha klart innan man ens får påbörja. Och det är att man måste ha ett startbesked ifrån din kommun, från ditt samhällsbyggnadskontor. Så det man gör det är att man gör en anmälan om ny eldstad braskamin. Anmälan om ny eldstad braskamin det görs via din kommun och ditt samhällsbyggnadskontor. Det är några dokument som man måste bifoga. Du måste ha en situationsplan, alltså en kartbild över din fastighet. Där din byggnad är med där du tänker installera braskaminen. Du måste ha en planritning som visar rummet, våningen där du tänker installera din braskamin. Du måste även ha en kontrollplan där du som fastighetsägare är kontrollansvarig. Du måste bifoga en specifikation över den braskamin du tänker köpa med CE-märkning. Installerar du en braskamin med en ny skorsten så måste du även bifoga en fasadritning. Där du har med höjden på huset, höjden på taket och takvinkeln och höjden på skorstenen. Installerar du en braskamin mot en befintlig rökkanal som vi gör så behöver man inte bifoga någon fasadritning. Men själva anmälan det görs online via din kommun eller ditt samhällsbyggnadskontor. Du loggar in med BankID och fyller i dina uppgifter. Det kan ta upp till 3 veckor innan du får något besked. Men du måste ha ett startbesked innan du får påbörja installationen. Så det är 2 viktiga steg innan du ens får börja. Dels att du har gjort din anmälan hos samhällsbyggnadskontoret och fått ett startbesked. Och att du har provtryckt din rökkanal om du tänker installera den mot en befintlig gammal skorsten. Men när allting det är klart då kan du boka tid för installation. När du väl har din braskamin installerad så får du inte börja elda i den. Du måste ha hit sotan som gör ett godkännande av installationen och själva kaminen som ger dig klartecken att du får börja elda. Så med det sagt, nu väntar jag bara på att installationskillarna ska komma hit med braskaminen så tänker jag filma lite grann när de installerar den. Så får vi se hur det går till. Så kanske vi kan göra det själva nästa gång.